Jag frågade er vad jag skulle göra för video och alla skrev porr. Så jag ska faktiskt göra en TikTok-video istället. Så varmt välkomna ska ni vara till den här videon. Nu ska jag säga så här innan vi går in i någonting. Jag har helt enkelt gjort ett burner-account. Om ni inte vet vad ett burner-account är så är det ett alt-account. Om ni inte vet vad ett alt-account är så är det ett alternativt account som man har för att kolla på saker som man inte vill kolla på med sitt vanliga konto. Eller likea saker eller vad det nu är. Om man vill simpa för Big Titty Mamis på TikTok eller vad det nu är. Så jag har helt enkelt gjort ett burner-account. Men inte av den anledningen, tyvärr. Anledningen varför jag gjorde ett burner-account är för att jag vill se... Vad får man upp på TikTok som ny, alltså om man skapar ett nytt konto? För att jag får ju bara upp massa liksom Breaking Bad memes, Star Wars memes, speedklipp. Jag får ju bara upp det för att jag gillar bara dem hela tiden. Men nu är mitt konto helt fresh här. Men också för att ni där ute ska helt enkelt, genom att kolla på min video, så kommer jag likea lite TikToks, ge lite hintar, jag kommer ge lite bla bla bla. Jag kommer inte säga vad kontot heter, men ni har en challenge att hitta det här kontot, okej? Okay? Och den som hittar kontot kommer att få en joyride i Joakim Lundells Lamborghini. Så det är en jävligt bra present skulle jag säga. Och det är inte heller specificerat vad det är för slags joyride, utan det får man välja själv. Jag kommer också lägga upp lite skojsiga grejer på burner-accountet som jag inte kan lägga på mitt vanliga konto. För jag tänkte att det kan vara kul. De som hittar det, de hittar det. Sprid inte det, men vi ser vad som händer med det helt enkelt. Eller så hittar han aldrig kontot. Det är ju synd för er, men hej. By the way, ni skulle kunna följa mig på Instagram, Twitter, Snapchat och TikTok också. Let's get right into it. Okej. Okay. Are you seriously watching porn by yourself? No, I'm with the science team. Are you seriously watching porn Helvete, by yourself? No, I'm with the science team. Jävlar vibe. Okej, okay, hon går in i stolen. Sitter på stolen fast inte på stolen på ett annat sätt. Det här ser skitnice ut. Men det är väldigt dåligt musikval de skulle haft. Tokyo Drift heter den Tokyo Drift. Det här är ju sjukt. En svensk TikTok med 400 000 likes. Det är helt sjukt. Jag har bara fått 400 000 views på en video faktiskt. Oh, bara för det så måste jag visa det. Ni kanske har sett den här TikToken. För det här är då Grace alt account. Eller vad man säger. Han har fått 11,7 miljoner på en TikTok. Klonius röst. 300 000 likes. Kolla på den här videon nu. Och säg till mig. Hur fan fick den 11 miljoner likes? Eller okay, views. Alltså såhär, det är så random. Den blir till och med borttagen för nudity. Det som är mest random, det är inte att den fick mycket views. Det är att det bara är views från Irak och Iran typ. Det är bara det. Det är helt sjukt. Det är liksom svenskar, i början var det så här svenska kommentarer. Sen så var det typ lite engelska kommentarer. Och sen så har den verkligen blowat upp i hela Iran, Irak, liksom Mellanöstern typ. Ja, alltså det finns folk som gör reaction-videos på det. Kolla här. Så fucking random. Det finns 100 000 sådana här. Den bara kollar och småler lite där i hörnet. Helt sjukt. Varför kollar de bara så här? Det finns hur många sådana här som helst. Jävligt random i alla fall. Ni kan checka in Cosmos Rain på Spotify i alla fall. Han har riktigt bra låtar kan jag säga. Och bara för att jag ska ge er en liten hint nu, så ska jag helt enkelt följa Cosmos Rain-kontot. Bam! Så nu kan ni kolla mellan de 12 500 kontorna och se om ni kan hitta kontot. Jag kommer inte säga vad det heter än, men nej, ni kanske hittar det. Jag kan säga så här. Jag ska lägga en grej i biografin som kommer vara ett tecken här till er som letar efter kontot. Så jag ska skriva i beskrivningen är helt enkelt så här. Jag älskar kak. Okej. Så att ni ska helt enkelt leta efter någon som har jag älskar kak i sin bio. Det kommer vara jävligt jobbigt mellan 12 500 konton. Men nej, let's go. Det där var ganska coolt faktiskt, för jag har aldrig sett någon göra en sån cool grej. Men fuck you. Pappa, kolla vilka fina scener. Alltså okej, okay. Innan vi går vidare med videon. Jag har sett den här videon innan. Han hittar harbajs. Vi kollar på det. Theo, det är harbajs. Jo, det är bajs. Det är bajs. Det är bajs. Okej. Okay. Det är bajs. Han släpper ner på marken. Absolut. Bom, bom, bom. Han blir jätteledsen. Men det som jag inte riktigt tycker om är att den här jävla clean-drycken är överallt. Alltså så här, folk lägger in det i det mest icke-dryck
vad säger man? Deras video har ingenting med clean drink att göra, eller vad det nu är. Men de bara lägger in en bild på clean drink för att få ett flak clean, eller vad fan det är. Och det är så jävla genialiskt av clean drink, men det är också lite grisigt. Så här, vi ska göra en tävling, ni kan få flak! Och så gör folk gratis reklam och får 500 000 views. Och de får liksom ett flak knock, eller... ett flak clean drink för efforten liksom. Alltså det är så här lite mer än ett flak. Som jag har fattat det så är det ett flak man kan få om man får 5000 likes på en video. Så det spelar ingen roll om du får mer liksom. Och så är det alltid så här. Det är såklart att det kommer vara 1000 miljarder kiddos som gör det, som inte har så bra koll på liksom pengars värde. Alltså så här, om du får 200 000 likes, nu är inte det här ett barn som la upp den här videon, men får du 200 000 likes och vadå, 2 miljoner views, 2,8 miljoner views, det är fan, du ska få 200 flak fucking clean drink. Det är ingen jävla ett flak. Det kanske är ett flak per 5000 likes. Jag vet inte. Men jag tycker hela den här challengen med clean drink, jag tycker den är lite för barn. Så låter det jättenice. Oj, man behöver bara få 5000 likes så får jag ett flak. Men liksom, gör man liksom 2 sekunders tanke i detta, vad fan är det här egentligen, så är det ju bara gratis reklam för clean drink. Och det är ju det de vill ha. Och det är lite så här. Jag vet inte, jag tycker det är lite dirty. Men fan, clean. Clean tar dem. Nej, gå vidare då. Här är en till! Det är en till direkt efter när jag snackade om det. Och det var exakt den här videon jag tänkte på när jag sa det här. Att det är kiddos som går igenom och gör massa coola grejer. Coola grejer, nej men ni fattar. Gör massa jobbiga grejer här. För ett flak. Ni ska få, vad är det, 1,5 miljoner views. Ni ska inte få ett flak clean. Ni ska få 500 flak clean. Om ni inte har sett den här videon så är den här. Det här är liksom... top tier TikTok content man kan göra när man är kid. Såhär, man kan inte göra så mycket grejer. Det här är perfekt content. Men de gjorde det som en gratis reklam till... Ja, då går de bort. 10 av 10. Tack så jävla mycket. Ja, det är lugnt. Hej då. Det är exakt sånt här man ska göra när man är kid. Men fan, nu gav de gratis reklam till clean drink istället för att bara, ja men kanske få 20 000 spänn var. 1,5 miljoner views på en video, det är värt mer än ett flak dryck. Alltså så här, oavsett vad. Så att jag vet inte vad jag ska känna om den här clean drink, clean sommar challengen. Men ey, ni får en like i alla fall. Sweden, we don't say. We are lost. Instead we say. Då har jag hållit den upp och ner! Billy Öhman, för helvete, nu kan vi för fan vara bort för som helst! Fan, förlåt, Leif. Nu vi kan vara i Norge eller Bahamas, jag har ingen aning. Jag tror jag aldrig skulle få upp den här TikToken om inte jag gjorde ett alt account. Helt ärligt. Det är inte riktigt min humor, men nej, det var bra. Tjejer, big mama, I hate you! I don't get Han ser ut som lite som Sigge O, om ni känner, kommer ihåg Sigge O. Här, kolla, det är Sigge O som är skitmad för att han inte vann guldtuben i ett annat universum. Alltså, ni ser. Skitarg. Fuck you, bitch. Alltså, okej, slå inte barn. Alltså, jag tänkte dra en lång jävla snack om det här. Att säga, haha, det är så kul med föräldrar som slår mig när jag är olydig. Eller vad fan det är. Slå inte barn, för helvete. Hon var min bästa vän. Och sen blev hon kär i han också. Och då gjorde han slut med mig. Nej, det är inte okej. Nej. Jag förväntade mig bara att det skulle poppa upp en clean drink i mitt ansikte där. Clean sommar. På varenda TikTok. Jag är beredd på det alltså. Hon var min bästa vän. Sen blev hon kär i han också. Men jag förstår ändå, den här personen som berättar här. Att fan, det är lite relatable fan. Jag var kär och så blev du kär och så fan, lägg av. I might regret doing this, but I'm gonna try dipping my chicken burrito in the nacho cheese. Wow. Crazy. You're crazy girl. Okej, okay. Återigen, varför la du inte in clean sommar i den här TikToken? Du fick ju för fan 10 miljoner likes. Du hade fått ett gratis clean flak. Hallå, bara jag såg han som jobbar på clean, eller han som är så ägaren av clean, när jag var och kollade på Obi-Wan Kenobi-seriens premiär. Alltså inte att han var där, men jag såg han gå där med sin Burberry rock. Det var då jag tänkte, fan, clean drink alltså. Vi är på Stureplan, vad fan är det? Här har vi ännu en till clean video. Clean drink kan räddas av okänd man. Det är också så här en skön TikTok, roligt. Kiddos som har kul. Men så blir det en reklam där som inte...
det var jättebra betalt om jag ska vara helt ärlig. Men nej, jag måste göra lite research här nu. Hej allihopa, Hugo här, en av grundarna till Clean Drink. Det var när jag såg, by the way. Han har ju snott min stil totalt också. Bara att ni ska veta att vi ser er, vi hör er. Och nu ska jag berätta spelreglerna för att ni ska kunna vinna ett sånt här fint flak med Clean Drink. Ni ska lägga upp en TikTok-video där vi syns. Ni ska hashtagga clean tävling, ni ska följa oss och ni ska tagga oss. Får ni 5000 likes, då vinner ni ett sånt här flak. Så att, ja, med det sagt, lycka till och ja, det är bara att börja jobba in likes sen. Kör hårt. Hej allihop! Jag älskar att de har Sigma grindset musiken i bakgrunden. För det här är verkligen ett Sigma grindset. Alltså, helt här. Betala influencers för att de ska prata om våran produkt. Nej, gör en tävling till barn för att de ska prata om våran produkt och få miljoner likes. När man gör ett samarbete på YouTube så får man liksom en brief. Eller det behöver inte vara på YouTube, det kan vara var som helst. Så får man en brief liksom så här, vad som ska vara med och alla de här grejerna. Och det är liksom, det här videon är bara en brief för vad man ska göra i samarbetet för att få ett flak. Får du inte 5000 likes heller, då får du ingenting. Så då har du ändå gett dem massa publicitet. De må heta Clean Drink, men det här var fan lite dirty alltså. De pengarna som de la på bastu och snygg design på byggnaden och bamba och fan det är maskinerna som kunde ge ut grädde eller vad fan det var. De togs från dina skolböcker. Så att det var ju bra. Dad? Hey, you're late. My bad. Are you ready? Det där var riktigt bys TikTok. Och jag är väldigt glad att det inte poppade upp en dryck liksom rakt i ansiktet på mig efter den var klar. Bror, mannen, ingenting funkar, bror. Funkar din? Ja, bror. Top tier TikTok-content. Så här bara korta klipp, lite vineaktiga text för det de säger och bara något skoj. Där har vi en bra TikTok. Gör det så får ni views. Och så kan ni lägga in clean om ni vill ha pengar. Eller inte pengar, men ett flak. Vad heter det? B-L-O-G-N-E-S-E. Bolognese. Det är samma. Det är exakt samma igen. Det här är sånt TikTok man vill ha. Det här är TikToks man vill se. Vad heter det? B-L-O-G-N-E-S-E. Bolognese. Bolognese. Jag vet inte om du missförstått eller vilken typ av snedfylla du har fått. Jag är inte din vän, kalla inte mig bro. Jag ska inte mer hem, jag är inte din hoder. Står och flexar din Avanza. Dricker bara vänner som är franska. Sorry men jag fattar inte danska. Jag har aldrig varit i Köpenhamn, men jag är industrin till mitt Legoland. Jag kommer göra många besvikna nu. Jag kommer göra många, många, många personer besvikna nu. 160 000 personer minst. Jag hatar hennes vers. Alltså jag gör bara det. Alltså så här, det är vissa delar som är okej, men jag gillar inte viben av videon. Jag vet inte om det är någon där ute som ens håller med mig nu, men fan, jag är ärlig och säger det. Alltså så här, jag ser talang där, men jag bara jag orkar inte med den här liksom viben från den här videon. Sen så originallåten verkar typ lowkey bra. Jag vet inte, jag har aldrig hört den. Men min vän faktiskt, Hilda, om ni känner igen henne från Amongas tiderna som ni känner igen. Alltså Hilda är ju inte bara en Amongas person då för mig, men för ni som har kollat på min YouTube så är det ju en Amongas person. Hilda är faktiskt med på en av hans låtar som heter Håll mig hårt. En lite fun fact. 250 000 plays. Men ja, talang där och sånt där till dig. Alla hatar Bell. Ja, jag hatar din vers. Men du verkar grym i alla fall på att rappa, så att vi går vidare. Vi hatar Bäge! Vi vill aldrig ha Bäge! Gå! Alltså, eller ditt Emil Henron. Säger man så? Jag håller dit alltid sagt Renhorn, men nu bara sa jag det rakt ut och det är fan rätt. Emil Henron har legit tagit över TikTok. Och det är nice, för att jag har följt Emil hur länge som helst. Han har följt mig också, så att jag fan
Jag tycker du är bra. Det som är nice man är att han bara lägger upp hela tiden och har aldrig något slut. För att jag, om ni kollar på min TikTok, det är ju för jävligt. Jag lägger ju aldrig upp för fan. Jag är ju så jävla inaktiv där så det bara finns inte. Och jag har idéer ibland, men jag tänker alltid bara nej, men det är ingen som kommer gilla de idéerna, så jag skiter i det. Och så gör jag det inte. Men ja, hej, ska jag börja ladda upp mig på TikTok? Säg till, så kanske jag gör det. Det är helt sjukt. 1,2 miljoner likes på en svensk TikTok. Och den har vadå? 7 miljoner views. Det är också lite sjukt. Leo har fortfarande med mest views av alla svenska TikToks jag någonsin har sett. 11 miljoner 700 000. Skulle ni kunna säga det i kommentarerna kanske? Om ni vet vilken TikTok som har mest som är uppladdad från Sverige. Eller så här, en svensk TikTok liksom. För Leos är ju tekniskt sett svensk. Det var bara att han inte hade någon text i den. Men hans, hela hans konto är på svenska liksom. Han ändrar ju det dock efteråt. Men hej, det var på svenska fram tills då. Åh, vilken härlig semester i Finland. Jättefin natur och trevliga människor. Jävla turister. Vad länge du kan hålla Anna, Roberto. Kenny, kan du ta ryggen? Jävla skitkärring som ska fan ha med smörning i motorn i min bil, jävel. Förresten, vart är Jarmo? Som sagt, jättefint och trevligt. Jag är väldigt, väldigt glad. Jag satt hela tiden och bara väntade på den här jävla burken skulle poppa upp någonstans. Men jag är väldigt glad att den inte gjorde det. Så shoutout till kebabsvarvarna 69. Väldigt bra TikTok faktiskt. Väldigt bra. Den fångar verkligen Finlands landskap väldigt fint. Jag ser också att det var någon där i bakgrunden som kunde hålla andan väldigt länge. Och det är faktiskt jag om några dagar eller någon vecka kanske. För att min andningsvideo är på väg ut. Precis efter jag har spelat in det så kommer jag spela in träningsuppdatering till den videon. För jag håller på att träna på att hålla andan hur länge som helst. Så prenumerera om ni ser den videon. Den kommer snart. Jag ska hålla andan så länge jag kan. Jag ska inte säga hur mycket jag har improvat, men det är ändå ganska nice. Så håll utkik på kanalen för den videon. Would you ever date a fan? Sure, why not? Oh my god, vad rädd jag blev. Jag trodde det, eller så här, fick verkligen så här feeling i mig. Hur fan kan de ha med det här klippet? Jag trodde du legit var ett kid på den där fyrhjulingen som bara slog i huvudet 4-5 gånger på rak. Du ska vispa grädde. Har vi mjölk? Varför ska vi ha mjölk? Man har mjölk när man gör grädde. Nej, man har grädde i grädde. Men vad ska jag göra? It's about damn time. In a minute, I'ma need a sentimental woman to pump me up. Det är också det där, samma med den här låten. Jag hatar den versen, men jag ser ändå talangen i det. Fattar ni vad jag menar då? Alltså såhär, okej, den är jävligt såhär objektivt bra, men jag bara klarar inte av viben på det, bara. That time I went viral. Who made this chicken? Who made it? Who made it? Cause I love it! Alltså sådana här, det är också såhär, jag tycker det är en nice TikTok. Men jag blir alltid såhär bara, jag klarar inte av det här att de bara skriker på de som jobbar. Och de blir liksom livrädda. Och sen så, ja, det blir ju bra till slut. Men fan, jag tycker det är synd om de 5 sekunderna när de som jobbar måste stå och bara, vad har vi gjort? Men ja. Hej, när jag käkar kyckling så är den rosa och det är ju väldigt kul. Medium rare. Är det ens det där med rosa, att man inte kan äta rosa kyckling? För att ibland så äter jag det på typ Max, gjorde jag det till exempel. Så åt jag rosa kyckling, men jag dog inte. Så kan det vara att man kan äta rosa, medium rare kyckling? Alltså det där är helt sinnessjukt. Alltså om det här är äkta. Att det finns folk som är så identiska till andra personer i världen. Nu har han gjort om sig massa grejer och sånt där. Men man måste ändå ha liksom originella features för att det ska gå liksom. Nu ska vi göra ett test och se om det är så accurate att jag får en copyright strike. Jag riskar den här videon nu. Jag kanske får en copyright strike för att det var så likt. Men då vet vi det. Då är han exakt som Michael. My money don't jiggle, jiggle. Det här gillar jag att se. Bukfettman. Jag har supportat han i alla år. Nu följer jag Bukfettman också. Så nu vet ni det. Burner-accountet följer Bukfettman på TikTok. All right, bro. Good night. Good night. All right. Oh, shoot. I forgot to give my water.
Fy fan, alltså jag blir så fucking mad på det där. När man sover över med boysen så är det alltid någon jävel som ska ligga och skratta. Och någon jävel som ska bara, oh, forgot my water, gå upp och ska de stå där med en jävla. Alltså såhär, det skulle inte förvåna mig om man bara vänder sig om och så står den där med motorsåg och fucking chainmail armor. Det är det. Det kan hända vad som helst på de här sleepoversna. Och det är därför man ska undvika dem om man kan. Men det är inte alltid man kan det. Så att det kan flyga in ett svärd i din mun liksom. Man vet aldrig vad som. Det kan flyga upp en jävla bazookaskott och landa på ditt huvud när du sover fan. Det är lite läskigt, men det är lite charmen i det också. Det enda jag kan tänka på den här videon, det var nog den mest weak handtvättningen jag har sett i mitt liv. Och jag skiter i att det är jävla video, trollvideo eller fan det är. Fan vad han tvättar händerna dåligt. Han sätter på vattnet och bara... Och så off he goes. Fy fan. Bara om det är så att du vill ha ett flock clean, så gör en sån här bara, kopiera den. För jag har inte sett så många svenskar göra det här. Vill ha ett flock clean, så gör det. Det är en grej som jag tycker är jävligt nice. På tal om så här marknadsföring med företag och såna grejer. En jävligt skön marknadsföring som inte är liksom dirty på något sätt. Det är bara att ha alltså en vanlig content creator som admin på sitt konto. Alltså är du ett företag där ute och du vill ha liksom många millennials, eller vad säger man, som följer dig. Gen Z, folk som mig och kanske lite yngre, lite äldre typ. Då ska man ha någon i den åldern som bara älskar att skapa content och bara gör random grejer och bara låta dem gå loss för att det kommer löna sig. Till exempel ett företag som jag har sett, som är, jag tror det är ett UF, det kan vara så att de är ett riktigt företag nu, eller vad man ska säga, är Soma. Jag har sett dem överallt och jag följer dem för att de har liksom ett nice koncept såhär. De bara visar sin dryck lite någon gång ibland, men de gör också lite andra grejer liksom. Så att där är ju fan, big up till Soma, för ni gör det rätt helt enkelt. Det är det jag har sett i alla fall, att fan, de företag som gör det, de är kung, och de som inte gör det, de är pung. Helt ärligt, det har jag alltid tänkt på, att det måste ju vara så att alltså, vi säger att man är liksom, alltså kroppen, alltså nu försöker jag säga det alltså på ett schysst sätt, alltså, jag vill bara tänka på det här, för att är man så stor att liksom det går ut, vi säger att det går ut typ 50 cm, kan det göra det? Nej, kanske inte. Men typ så här stor mage liksom, blir du stäbbad här? Ja, men då är det liksom här börjar dina inälvor, så det nuddar ju inte ens det. Det är hur nice som helst i det sammanhanget. Och det får mig också undra, varför gör de inte mer sådana filmer typ, att typ någon som blir stäbbad så och bara, vad fan, ja, jag skiter väl i den. Det är ju en asnice plot device liksom, fettet på kroppen, och använda det som en jävla plot armor. Att han kan inte dö av kniv för att han har så mycket fett. Jag vet inte. Bulletproof vests. You know what? It's funny that you say that actually. I gotta get on top of my bed here, but this is something my neighbor just did. Hmm? Whoa. So, I'll be making use of that bulletproof vest, I guess. Så hans granne sköt alltså ner in i hans rum. Helvete vad läskigt. Det är helt sjukt med USA. Vem som helst kan bara, hej, jag är 18 år. Du får inte köpa alkohol, men du får köpa fan vilket vapen du vill. Och så kommer du in där, och så kan du liksom sitta och ha target practice i ditt rum hemma. Inte baklänges. Det där kiddot, han fattar grejen direkt. Vänta, hallå, du där. Hallå. Nu plockar du av dig byxorna direkt, annars kommer jag att plocka av dem mot dig. Exakt det där har hänt mig. Det var inte bara vilken random gubbe som helst. Det var min idrottslärare. What the fuck? 124 000 likes på en video, och så är det jag och Mattias på den. What the fuck? 1,2 miljoner views. Det är för fan mer än alla mina TikTok. Mattes Chili, vilken jävla kungkonto här. Oh, ska vi dra en follow till Mattes Chili, och så får ni gå in. Då har ni också, där kan ni också se. Hittar ni ett konto som följer Mattes Chili och Cosmos Wayne? Ja, men då är det nog kanske jag. Den här videon är ju kul som fan. Nu kommer backstoryn. Jag spillar beansen nu om den här grejen. Jag satt och drog den där, för jag märkte att okej, man kan dra i den här. Så obviously så är det ju meningen att man ska dra i den. Men sen så ramlade den av, men jag hörde inget liksom
alltså något som gick sönder. Så jag bara, okej, den är obviously inte sönder, fan vad gött. Mattias bara, men Johan, vad gör du? Och jag bara, obviously den är ju inte sönder, men Mattias tror ju det. Så jag bara, hej, det är meningen att man kan göra så. Men nu är det någon jävel där som säger, ja, jo, tjena. Det är visst meningen, fast det var inte alltså så här meningen att göra det just då. Men det var meningen när de designade lampan. Man kan göra så, det är inget sönder. Jo, Zaparadoski. Jag hade verkligen the time of my life och bara drog den där jävla slangarna och så flyger den ner i min famn. Ja, du har något där. Va? Nice. Det här är så jävla sant. Jag tror jag har på mig det just nu och sånt material. Jag vet inte om man ser det genom kameran här. Nu ska vi inte visa ballen här, men det här materialet är ju så här waterproof. Vi kan ju testa här. Men det är den rakt igenom. Jag fattar dock inte varför man inte har alla kläder i sånt material. För typ det här materialet, det här är liksom ekologiskt bomull. Det är jättebra liksom. Men efter typ en tvätt så är det så här tjorvar och grejer på den. Sånt här material däremot, det här kommer alltid se likadant ut efter 1000 tvättar. Så gör någon ett ekologiskt sånt, eller vad fan det är, så man kan liksom vara snäll och ha det på sig, så kommer jag eller dit ha det på alla mina kläder. Varför har man inte det? Hey guys, I can't post on TikTok for a week because I posted a video painting my room and Chris painted a penis on my wall. So I got taken down. I got taken down for community guidelines and I can't post on TikTok for a week. So click on the link and follow my Spotify. Horny, it's knarklubb. Det är ju väldigt dåligt att de inte har liksom uppgraderat på något sätt. De har liksom samma knarklubb 10 år senare liksom. Heisenberg, han hade fan, han körde en RV och sen typ en månad senare så var han inne i ett jävla stor jävla tvättmaskin liksom. Vad fan, bygg upp lite, fan, expandera. Akta. Nej! Det här är topp tier TikTok-content. Pluspoäng för att du inte hade en clean också i bild här. Men så, det var helt enkelt allt för den här videon. Hittar ni mitt burner-account så är ni helt enkelt bäst i världen. Och ni förtjänar ett flak clean. Inte mer, men ett flak clean. Så ses vi i nästa video. Hej! Good.